Beat and go live, baby. Vi måste, nu är vi live från en ny ort. En hemlig ort, håller på att säga. Men det är vi faktiskt inte. Vi är inte på en hemlig ort. Men det hade det kunnat vara, så att säga. Men det är det faktiskt inte. Vi är på mitt kontor. Är vi live. Nu kommer vi köra livesändningarna från mitt kontor istället. Men det som vi behöver göra är att se till så att allting kommer igång som det ska. Och det betyder ju att vi måste göra det med. Live, FPS, inga som helst, allting känns väldigt, väldigt bra. Sådär ja. Ska vi se göttans sådär. Jag vet inte om jag i och för sig ska hålla upp den typen av information, men det är sånt som händer när man har det lite sköj ibland. Det är inte så jäkla viktigt. Ska vi se om allting kommer igång här så vi ser ljudnivån behöver jag nämligen titta på, för att den har varit strulig tidigare. På mitt kontor är vi live. Nu kommer vi köra livesändningarna från mitt kontor. Det är så bra ljudnivå så att jag, alltså herregud, jag blir ju så mörkrädd, eller på så här. Men det jag blir ju inte mörkrädd, blir jag inte, så att säga. Men annars är ju det här helt perfekt, kan man ju säga i alla fall. Nu har vi stålat kanske tillräckligt länge, håller på så här. Vi ska börja snacka om Podbean, för det gör vi varje. Ni som har varit med tidigare vet ju att vi snackar alltid om Podbean när vi börjar. Bara för att ge lite extra cred till dem, för att de är något så fantastiska. Faktiskt. Och det vi ska göra är att vi ska gå in på... Här uppe går man in och kollar på om man ska hitta en podd. Och då går man in och tittar på vad det är man är intresserad av att titta på. Det kan vara lite vad som helst, vad man nu är sugen på. Det som vi är sugna på, det är ju business. Det är vi alltid sugna på. Då ser man om det här internet ska funka. Längst upp till vänster, då ser man ju när det håller på att ladda så här lite. Det var lite långsamt faktiskt då, får jag säga. Men då är aktörspodden där uppe. Och det är till hela världen. Och det är lite därav. Idag så släpptes faktiskt ett nytt avsnitt av Podbean. Som vi inte ska lyssna på. Men voiceover. När man behöver någon extra röst till sitt företagande. Det är lite trevligt. Kom ut idag om man är intresserad av att lyssna på det. Lite voice acting och hela den här biten. Det kan vara väldigt intressant. Ska vi se. Autodetect. Har vi lite lagg kanske i tillvaron, så att säga. Men vi gör så här då. Kollar vi om vi är så. Vi kör så här. Live. Så ser vi om allting kommer ut till alla kanaler. Så ser vi att allting funkar. Kommer det ut bra här nu kanske? Du buffrar video. Ja, men det är bra. Så ja. Ska vi se live. Ja, men det blir bra. Tror jag. Det känns nog väldigt, väldigt bra. Jag hoppas att det funkar för Patreon. Är man intresserad av att stödja kanalen, även Moder Johan-kanalen, så kan man gå in och kolla lite på patreon.aktörspodden. Och det går lite ihop med Moder Johan. Man stöttar ju mig i synnerhet när man gör det. Så vill man vara med och stötta kanalen, så gör man det via Patreon. Så det är bara att göra om man tycker det är skoj. Vi ska börja med elbristen. För det är det som är den stora samtalsämnet idag. Som vi ska snacka om. Och det vi ska snacka om är elbrist och elöverskottet. Vi ska titta lite, vi ska titta först på SVT:s nyheter som de hade uppe om elbristen i Sverige. Sverige har både ett överskott av el samtidigt som det är elbrist i delar av landet. Här förklarar SVT hur det hänger ihop. Alltså det betyder att om vi, där vi producerar elen i Sverige, där har vi tillgång till, eller där har nya företag tillgång att dra upp deras verksamheter. Det kan vara utländska företag som kräver mycket ström, till exempel. Och på det sättet då får det ganska bra. Eller alltså, man kan, jag ska bara kolla här nu, herregud. Vad är det som det händer här? Det står att det buffrar väldigt mycket, så jag hoppas att det skärper till sig. Så att jag slipper stöka sig. Men i alla fall, ni får säga till om det är stökigt eller om det laggar. För jag ser faktiskt inte om det laggar. Men ja, ni får säga till om det gör det helt enkelt. Men i alla fall, i olika delar av Sverige. För vi har ju till exempel, alltså Facebook till exempel, och deras servrar och deras datorhallar för att ta hand om all data till exempel. De kräver extremt mycket energi. Och därav och det är väldigt billigt i Sverige att på vissa ställen att köpa in energi, eller generellt sett är det väldigt billigt att köpa in energi i Sverige. Därför är det ganska billigt att skapa sina anläggningar i Sverige.
Och det är inte konstigt, men problemet är att när de här, de kräver något enormt mycket energi. Så att när de stora, och det står där anledningen att flera av de stora IT-företagen jättarna etablerat sig sina datahallar i Sverige för att det drar mycket energi. Det gör att kapaciteten i elnätet börjar fyllas upp, vilket det inte gör utrymme för några andra företag att etablera sig i regionen. Precis, och lockande elpriser. Ja, precis. Alla eljättar, det är det som jag pratade om. Det är låga priser i Sverige på el. Därav så kan man ju alltså sätta saker och ting som förbrukar mycket el, och i dagens läge så är det ju de här, alltså vi har industrier som förbrukar mycket el också. Vi ska gå igenom och titta på rapporter och titta lite på vad är det som förbrukar el i Sverige idag, eftersom det är av högsta relevans. Ska vi se lite vad de säger. Så handlar det egentligen inte om att det saknas el i Sverige, utan det är kapacitetsbrist, att elnätet inte är tillräckligt utbyggt. Och med det menar man ju att senare Tony, äntligen måndag. Grymt att ha det här. Det var tråkigt att du inte vann Tony på utlottningen. Jag hade tyckt det var skoj om du vann. Jag ska inte säga att jag var bias. Jag hade faktiskt handen i fickan och hoppas att du vann där. Men så kunde jag ju liksom inte med den och vara ärlig, så att det var ju den som vann, den vann ju. Men jag ville faktiskt att du skulle vinna. Nu har jag fått ut det också. Det har varit tyngt mitt bröst här nu en hel vecka. Men nu är det ju måndag klockan 7-8. Då är det Moder Johan live och med Tony som är med också. Kan jag nästan säga att Tony är en del av kanalen här nu. Och det är helt underbart att se dig. Men i alla fall att elledningarna är inte utvecklade på det sättet i Sverige att vi kan förmedla strömmen från ena stället till andra stället. Alltså, för det första så ska man veta det att om man transporterar el under väldigt, väldigt, väldigt långa sträckor, även man transporterar upp el, vanligt vägguttag som du har i din el där du pluggat in din dator, där är det 230 volt. Och för att inte då, och du skulle aldrig kunna ha 230 volt på ledningarna. Du vet att det är, man snackar ju om att det är väldigt, väldigt höga kilowatt. Det kan vara liksom 144 000 volt liksom, alltså 44 000 volt, alltså det är väldigt höga volt i ledningarna som går och, ja, i luftledningarna som du ser. Och det betyder att bara för att förminska alltså förlusten är det enda anledningen då, va? Men även om du har alltså stora ledningar så blir det alltid lite förluster, så man vill ju ändå se till att det finns alltså en jämnt flöde med tillväxt eller alltså för att få så lite förluster på nätet som möjligt. Men det stora problemet har ju varit, om vi ska snacka alltså energibrist i Sverige, då snackar man om Skåneregionen och att det inte finns så mycket kraft att tillgå i Sverige, för vattenkraften och sånt är i norr och där uppe finns det jättetillväxtmöjligheter. Pretty Ultra Subhype okej. I alla fall, men ja, vi ska gå vidare här lite. Brist kan uppstå. Det finns också ett annat problem. Det är vad som händer när det är kallast. Okej, okay, men det behöver vi inte ens prata om. Men det förstår alla att när det är kallt ute så behöver värmen levereras i varje hus. Så ja, titta vad lätt. I alla fall, men så det är det som vi kommer börja i alla fall gå vidare och prata lite om. Nu blir jag lite distraherad här och sånt där. Men vi kommer i alla fall, vi kommer prata om elnät. Och nu kommer vi gå över då istället att sitta här på elproduktion i Sverige. Vi kollar de statistiken som finns, och det vi kollar är 2017. Så kollar vi på alltså den Sveriges totala produktion. Alltså vad producerar vi i Sverige idag? Och det vi producerar, alltså det är terawattimmar. Och då ser vi lite, bara för att få en liten grasp om hur fördelningen ser ut i Sverige då. Vem är det som tillverkar elen och var någonstans tillverkar elen? Då ser du den här röda är ju vattenkraften. Kommer ju mestadels från norra delen, Norrland håller på att säga, men norra delen av Sverige. Kärnkraften kommer från våra kärnkraftverk, vindkraftverkena. Och sen har vi ju lite värmeåtervinning, kraftvärmeindustri, VÅV så kan man säga, och kraftvärme. Så att i princip så kan man ju säga så här i dagens läge att det som tillverkas i Sverige idag är den elen som kan tillverkas momentant, eller det finns hela tiden kan man säga. Alltså kärnkraftverken är ju någonting som när vi klyver atomen, det är att vi kan få ut energi, och då kan vi nästan alltså, vi kan
alltså verkligen få momentan el ut i vägguttaget. Så att om vi behöver kraft och vi skulle ha 100% av vårt kraftförsörjning genom kärnkraftverk, så skulle vi aldrig ha något problem med att hela tiden kunna ta ut el ur vägguttaget. Vattenkraften, den fungerar ju så att man sätter upp det och så snurrar det en massa, motorerna rinner ner och så liksom tillverkas en massa el. Och sen har vi stora tankar, sådana här jättestora tankar som står bredvid forsarna, håller på att säga. Och de fyller vi när vi har, när vi kan fylla dem, till exempel när vi inte behöver mycket el. Nu kan vi använda den elen som det vattenkraftverket gör till att pumpa upp de här stora tankarna. För det kostar liksom ingenting då, för då går de till det. Så när vi har fyllt upp dem, det betyder att när vi har lite dåligare flöde eller behöver trycka på ännu mer, då kan vi öppna upp vattenkraften bara för att öka upp och få momentant mer. Så vattenkraften är också lite, den behöver inte vara den här att det behöver vara sol ute för att ge energi, eller vindkraft, det behöver blåsa för att det ska ge energi. Utan man är ändå ganska stabilt. Det är absolut inte i närheten lika stabilt som kärnkraftverk, men det är ändå väldigt, väldigt stabilt. Men att vindkraftverken är otroligt momentan. Några frames droppade. Det är sånt som händer. Och det betyder att när vi väl ska se till så att vi har ett energibehov, eller vi har ett behov och vi behöver ha en produktion, så då behöver vi se till så att vi inte ska köpa in kolkraft till exempel, eller smutsig el som vi pratar om. Och därav så måste vi se till att vi hela tiden har en tillgänglig kraft i åtgång hela tiden. Det som är problemet då med till exempel vindkraft och solenergi eller solceller och allting sånt där, det är att ifall det inte tillverkas någonting så finns det ingenting. Det är inte så att om det är vindstilla och vi har 100% vindkraft och sol, då betyder det att vi inte kommer få någon el överhuvudtaget. Och då betyder det att vad händer när vi inte kan få någon el? Då betyder det att svenska elnät behöver ringa till Tyskland. Då hör ni, får brassa på lite mer i era kolverk och så tar vi in kolkraft i Sverige istället. För att vi kan inte förlita oss på någonting som inte är säkert, utan vi måste göra en säker produktion. Och det spelar ingen roll vad människor säger, och det är så många som har en åsikt om det. Och det är så kontraproduktivt att säga att vi ska ta bort kärnkraften. Visst, det kan hända saker med kärnkraften, ska vi inte säga det. Men ska vi se till att vi har el till våra företag som driver runt landet, så behöver vi ha tillförlitlig el, och då är kärnkraften det absolut bästa alternativet. Det finns inget annat att prata om. För vattenkraften är det så här att vi har K-märkta saker, att det har med fiskliv och allting, olika saker med vattenkraft som gör att det finns inte några utbyggnadsmöjligheter om man inte lyfter på vissa krav eller gör om vissa typer av lagar och allting, vad det här pappersgrejerna som inte vi håller på med. De måste man göra om för att få bygga ännu mer vattenkraft i Sverige. Och kommer det att ske, kommer det inte att ske? Jag vet att jag pratade nämligen med, jag kom in i en diskussion med en centerpartist. Och centerpartister idag, de vill ju att allting ska vara fossilfritt också. De vill ju att väldigt mycket att vi ska satsa på förnybart. Det ska bara vara förnybart, det ska vara vindkraft och solenergi och så alla de här sakerna. Och då sa han till mig, som inte jag visste, då sa han att det inte beror på massa saker, utan det beror på massa dumma saker som man kan komma förbi, och man kan rädda fiskliv och sånt. Och det kan inte jag, så det där ska inte jag lägga mig i. Men om man går tillbaka, backar lite i diskussionen, så har det ju varit det här med att vi ska inte gå in, för då tar vi K-märkta forsar och sånt där. Och det ska vi inte göra då. Därför har vi byggt ut vattenkraften så långt vi kan. Och sen handlar det om att liksom hur effektivt är det att bygga ut det och såna här saker. Men man ska passa sig ganska, i alla fall ganska mycket med vattenkraften. Att vi har ju alltså mer just nu, 2017 har vi mer tillverkning av vattenkraft än av kärnkraft. Vindkraften börjar ju komma upp, och jag vet inte riktigt vad prognosen är för var vi kommer ligga några mer år fram i tiden, så att säga. Om vi kollar då på våran ESA, för det som är det viktiga i det här diskussionerna då, så när du pratar om produktion, det är ju att veta hur mycket behöver vi. Alltså vad är det som behöver kraft idag?
energianvändning per sektor internationellt sett. Om vi ser internationellt sett, vad är det som kräver energi? Tjenare Lars! Trevligt att se dig. Och höra dig och allt annat möjligt i alla fall. Men det vi ska prata om nu är precis. Då ska vi kolla på det som vi behöver bara om vi ska se skillnader. Om vi kollar bostäder och vi kan nästan göra det så här. Så ser du bostäderna här borta. Alltså hur mycket el behöver vi i bostäder internationellt sett per sektor. Då ser vi alltså ganska tydligt från 71 så har vi i princip ökat alltså mängden energi hela tiden. Från att vara 71 till 2017 så har vi alltså fördubblat elförbrukningen i bostäderna. Så att, och därav så har vi ju, alltså det är därav vi måste även se, förstå det att när man pratar om förr i tiden så där människor som är lite äldre som säger att ja men så där med liksom spara energi och grejer, de använder inte så mycket energi för. Så att därav så du vet, ja men det är ganska sån härlig diskussion man kan komma i. Så är det en väldigt mycket äldre människa som sitter, så är det en ungdom som sitter som är liksom väldigt påläst om det här med energi och vi ska spara energi. Sitter någon äldre, de har så här två totalt olika uppfattningar om den äldre har ju nästan inte varit i den här liksom, alltså idag så förbrukar vi så fruktansvärt mycket energi i våra bostäder. Nu börjar vi bli lite smartare med energiförbrukningen, men fortfarande så är, nu kommer ju elbilar till exempel till det svenska nätet som man inte har heller tänkt på, att vi om väl villor kommer bara förbruka sina 3x25 ampere som är maximalström till en villa till exempel. Om vi kan säga så här, att det finns inget, det finns ju klippskåp, om vi bara ska ta ett exempel, om vi går väldigt ner i molekylnivå, så är det ju att det finns ju klippskåp och vi säger att vi har ett villaområde på 100 villor. Ja, precis. Och så räknar man liksom, när man räknar fram de här elberäkningarna, så säger att man räknar med 55%, att det är 55% av förbrukningen är vid maximaltillfälle. Eller 70%, vi säger 70%. Ja, precis. Och om vi då har de här 100 villorna och så är det 25 ampere per villa. Jag kan ta fram en liten kalkyl här bara för att säga. 100 villor gånger 25 ampere, det är 2500 ampere. Och så gånger vi det med 0,7. Så då räknar vi att av de här 2500 amperna så är det maximalt 1750 ampere som kommer gå vid en förbrukning. Då räknar man dimensioner, klippskåp, allting som är fram till, räknar man att det ska ha säkringar och grejer och klara av den här typen av ström. Om vi då helt plötsligt går ut i maximal förbrukning i varje villa, då kommer alltså säkringarna gå i gatan. Om vi säger att du har 100 villor och alla villor skaffar helt plötsligt elbil, så kommer inte nätet klara av det. Så därav så är det ett jätteproblem för alltså elnäten, för att vi har inte uppdaterat elnäten. Det har inte gått i den takten utvecklingen har gått. Och därav så måste vi ju, både Svenska Kraftnät som bygger elledningar, måste se till så att vi får ett bättre, mer elledningar i backen. Och sen behöver vi där. Tack detsamma. Ja, men ja, det är roligt att ha det här, Lars. Absolut. Så därav så ska vi, måste vi se till så att vi har en balans på i alla fall det momentana. Alltså vindkraften, de här momentana sakerna som vi inte kan lita på gentemot det som vi kan förlita oss på, typ kärnkraft och vattenkraft. Så att problemet är att det är väldigt svårt att se om på sikt att vi kommer ha en vindkraft som är lika stor som en kärnkraft och en vattenkraft. Och då är det den här, om vi säger att den här kakan hade varit en tredjedel här med, och så hade resterande varit en tredjedel. Det betyder att den här tredjedelen måste vi se till att vi har vind. Annars kommer vi inte få ut kraften därifrån. Och får vi inte ut kraften därifrån, om vi då har en högre förbrukning, hur ska vi då göra för att få in den typen av energi? Och då måste vi köpa in energin, och då kommer det sluta med att vi köper in kolkraft.
Och då, är ju inte det, då är ju inte det bra alltid. Så att det är den här utvecklingen som ska ske för att det ska bli fossilfritt och vi ska hålla på och försöka hålla på med miljön. Den går inte riktigt ihop med den utvecklingen av det behovet vi har med energi idag. Så där det är ett det är en jättesvår ekvation att göra. Och det är, man kan lätt säga och tycka och tänka om ämnet. Men det är väldigt, väldigt svårt att säga att det här, så här ska vi göra för att det blir bra. Det är att alla dina eluttag som ökar energibehovet. Så är det. Det är, så är det absolut. Eller din biltvätt, Tony. Det är den som förbrukar elen. Det är den som är boven i dramat. Om Sölvesborg biltvätt slutade att finnas, då, Tony, då hade vi kunnat bygga datahallar både till höger och vänster. Nej då, skämt åsido. Så ta gärna upp hur elnätspriserna kan vara dyrare än elen du förbrukar. Men det har med kraftledningarna att göra. Och alltså de både, alltså, i dagens läge, eftersom de har lagt över skatten på alltså själva elnätssidan så att säga. Förut så var ju skatten på själva elavgiften. Och därav, eftersom skatten låg på den sidan då, så blir ju elpriserna mycket dyrare och så blir nätpriserna mindre. Så att egentligen vad man har gjort är att man har flyttat över skatten på den ena sidan och skatten kvar, är inte skatten på elpriset. Men det har ju gjort för att det blir ju alltid så här, jag vet inte om ni kommer ihåg det, bara för att ta som ett roligt exempel. Det var ju när Grekland gick över på euro. Helt plötsligt blir ju saker och ting lite dyrare i landet, att liksom alla smyghöjde lite. Och det är nog lite faktiskt sanningen också. Jag tror att många smyghöjde lite där utan att ha något riktigt på fötterna. Utan det är en känsla att man smyghöjde lite när skatten lossade över. För att då blev det så mycket billigare. Så då kunde man ju liksom höja lite. Men ändå var det, så det där av det är att vi behöver, alltså elnät, vi har högre. Vi behöver ha ett bättre elnät. Så att kommer krävas otroligt stora pengar för att bygga ut elnätet och därav så och även liksom arbetet med elnätet. Det finns ju många saker som måste bytas och därav så behövs det mycket pengar och de pengarna tar de in genom elnätsavgifterna. Dels att hålla underhållsarbete men även att utveckla elnätet så att säga, lägga nya kablar. Därav så är det priset väldigt högt plus då att man har skatten på det. Så frågan är, jag vet inte, det här är en konspirationsteori, men jag har inte sett mig in i det mer. Men det finns någonting bakom mitt huvud som säger att de löver skatten på den sidan på grund av att de får in mer skatt. På grund av att den avgiften kommer bli högre. På grund av att vi behöver ett bättre elnät än vad energi är. Nej, så då gör det att man får in mer skatt. Men jag ska inte säga att det är så till 100%, utan det är bara någonting som jag reflekterar över nu när vi satt och funderade på det. Att man låg över skatten på den sidan på grund av den pengen kommer bli dyrare på grund av att vi måste ha mer el. Men jag ska inte säga till 100% att det är så. Men det finns stor risk faktiskt att det skulle kunna vara så att man har gjort en beräkning och så har man beräknat att det är bättre att lägga över skatten på den sidan än att ha den på den andra. För att varför annars skulle man byta när man alltid har haft det på ett sätt, så ser jag inte riktigt anledningen varför man skulle byta annars. Alltså, och man ska inte lyssna på den anledningen folk säger, utan man får se pengarna i slutändan. Det är egentligen det som talar. Folk kommer säga nej, vi gör inte det på det sättet. Vi bryr oss om det här och det här och det är därför vi gör det. Men som vi vet så ska man ju inte lita på det, utan man får ju kolla på var pengarna hamnar någonstans och hur mycket pengar det blir. Men i alla fall det som man bör ta i beaktande, i alla fall om man ska köra en liten sum-up över själva el, alltså våran tillverkning av el. Så är det fortfarande så att vi, om vi väl ska gå över till att bli fossilfritt och de driver det som en politisk fråga, då finns det bara en sak man ska ställa till den personen som säger det. Kommer du garantera att vi inte kommer köpa in kolkraft? Det är bara det kommer handla om. Det är bara den frågan. Kan de säga då till 100% att ja, vi kan garantera att det inte kommer bli kolkraft.
Okej, fine. Men då köper jag hela den här omläggningen av energiproduktionen i Sverige, att man går över på ett annat sätt. Om man kan garantera till 100% att det inte kommer köpas in kol, då är jag helt fine. Då kan vi avveckla kärnkraften för min del. Jag är ju bara kärnkraft egentligen vänlig, för jag vet att det är någonting som vi kan 100% säkerställa att företagen i Sverige får sin kraft, så att de kan driva vidare deras industrier. Vi kan ha vägguttag till våra datorer på jobbet, eller driva våra maskiner, eller vad det är, för att vi ska kunna bedriva verksamhet i Sverige idag. Och där då, så att hela den här diskussionen med elnätet, det kommer fortsätta handla om igen om det här med fossilfria eller inte fossilfria. Och då är det bara det, kan vi se till 100% att vi inte köper in kolkraft, då har jag inga som helst problem med att vi avvecklar kärnkraften. Men som jag ser det, så kommer det vara väldigt, väldigt långt ifrån. Det kommer vara väldigt, väldigt långt ifrån att kunna garantera det. Och sen får vi se vad folk säger och vad de säger. För att många som är i ämnena, de lyssnar kanske inte alltid, utan det är mer en ideologi. Man tycker mer att saker och ting bör vara så här för att jag tycker så. Det är inte så att det fungerar i verkligheten. Så därav så får man ta det med en nypa salt när folk pratar just om energi. Men sen är behovet väldigt stort av mer produktion av el i till exempel Skåne. Och då pratar man ju, och det är det som har föranlett det, då är att vi ska stänga. Vi har väl stängt av Ringhals, någon reaktor där. Och helt plötsligt så var oj, nu har vi inte tillräckligt med el längre. Nu måste vi dra upp, nu måste vi lösa det med att vi tar in vindkraft istället. Absolut. Eller så skulle man bara se till att Ringhals var uppe tillräckligt och den verksamheten var igång och kanske till och med utveckla kärnkraften. Men det är så himla dyrt att göra det och det är ingen som vill betala för det, så därför gör ingen det. Och så, istället för att se till att vi kan ha det energibehovet så att våra företag kan utvecklas med ändå, det är ju ändå... Om man ser till att det inte blir en olycka, så är ju ändå kärnkraften väldigt, väldigt, väldigt bra. Så är det med den saken. Med just energin. Jag har tre datorer här på kontoret. Jag ska faktiskt se till att stänga av en här lite bara. Så att ge mig 2 sekunder där, så ska jag röra på mig och bara stänga av den andra datorn här. Så där ja. Man är så beroende av elen, lätt att ta betalt för. Ja, men det är klart att det. Det finns ju ingenting vi kan göra ifall de höjer priserna. Sen är det ju att du kan byta leverantör och det ena och det andra, men kraftnät är ju kraftnät och det ena och det andra. Du har ju oftast ortbaserat, typ Göteborgs Energi eller jag vet inte Karlstad Energi eller kalla det vad du vill, Skåne Energi, jag vet inte, eller Malmö Energi bör ju finnas, så att som sagt, man har just mot el, alltså de som äger kablarna i backen, så att säga, de äger kablarna i backen, så där kan du inte göra någonting egentligen om de skulle vilja. Vet inte hur krav det är, för att du betalar ju olika mycket på olika delar av landet också, så att det är ju inte generellt så att det är en viss peng för hela landet, utan det är ju olika beroende på var du bor i landet, och det är ju inte heller egentligen rätt. Man ska ju betala, egentligen så borde det vara så att du ska betala lika mycket för att det ska vara konkurrenskraftig verksamhet. Om man säger om jag vill tillverka någonting i ena delen av landet, så ska inte jag betala mer än när jag gör det i andra sidan. Men tyvärr är det lite så i Sverige då. Ja, det är som det är, och det är ingenting att sitta och gnälla över just nu. Men så är det i alla fall. Men det är elen. Om inte vi känner att vi är klara med elen, så ska vi gå över och titta på lite sjukfrånvaro på fin statistik. Om det inte är någon mer som känner att de har något mer, har vi något mer att tillägga inom elen? Är det någon som har någon mer känsla att de vill köta om det?
Hur länge kan vi ha solpanel utan skatta för det? Jag skulle vilja säga att med ganska stor säkerhet så kommer solpanelen vara gratis så länge det inte blir en för stor del av människorna som skaffar solpaneler. För att om det är för många människor som skaffar för stora om alla villor i hela Sverige hade skaffat solceller, så hade du antagligen, jag vet inte om det hade slutat med kanske antingen då att du hade fått betala för det på ett eller annat sätt, någon solskatt eller någonting hade det säkert kommit, eller så hade det kommit att du, det är ditt överskott, att du inte hade fått betalt för ditt överskott eller någonting. Eller så hade du fått skatta för det för stora anläggningar, antagligen hade det blivit fel om man har en stor anläggning mot en liten anläggning. Så antagligen hade det kommit någon typ av skatt på solcellerna, solskatt eller något hade det säkert kommit. Det blir såna, det är såna otroliga belopp, så att de hade aldrig accepterat att de pengarna hade försvunnit. Men så länge det är en liten del av elen som tillverkas genom solen, solceller och sånt där, så kommer det nog inte hända någonting, utan det är när det har gått över en viss tröskel, när man har liksom, man förlorar för mycket pengar i skatteintäkter, så kommer de skatta för det. Så just jag ser inte att vi kommer vara någonstans i närheten nu på just den typen av skatt, men kanske alltså om 5, 6, 7 år kanske det kommer kanske börja på något sätt hända någonting i det. Alltså det är ju lätt för, alltså som en statlig verksamhet, och så liksom ger man extra pengar och eller skattefritt och installera vissa anläggningar och sådär, om de betalar hälften av installationen och sånt. Sen när tillräckligt många har det, då kan man ju belägga det med skatt. Kan man hämta hem de pengarna igen. Så att jag är ganska säker på att om det hade fortgått, alltså hade ökat takten på människor som har installerat solceller, så hade det till slut kommit en skatt. För att om produktionen då hade så. Sen ja, det är alltid svårt att säga, men när det börjar röra sig om stora belopp brukar man säga, då brukar det gå, kommer det bli någon typ av så. Men det är ju samma med solceller som vindkraft. Alltså man vill ju bygga anläggningar som så här är nollförbrukande. Och då gör man ju, då kan man göra de med solceller på taket och så. Men då måste du spara den energin, bara för att du förbrukar ju inte lika mycket energi. För jag menar, när du, om vi säger att du är ute och jobbar på dagarna och du inte är hemma på dagarna, då betyder det ju att du, för därför brukar du ju ingenting. Det är ditt värmesystem som kanske sitter och tuggar lite för att hålla igång. Men när du kommer hem så kan man laga mat och så ska man kolla Netflix och ladda telefoner, ladda bilar, och man ska göra det ena och det andra. Man pillar och donar, man kanske ska såga lite, man ska, ja men precis alla grejer och så här. Och så öppnar man dörrarna flera gånger och då kommer det in kall luft, och så ska man brassa värmen på lite extra, och så ska man duscha, och då ska varmvattenbredan komma igång för att värma upp vattnet och sådär. Så att det är klart att det är så är det ju, och det är ju det man pratar om. För att ta den diskussionen ett steg längre, det är ju så här att man pratar ju om att gamla bilbatterier, när bilbatterierna, typ till exempel en Tesla, när den bilbatteriet har förbrukat sitt, de börjar bli för dåliga för att ladda upp för att köra bil på, då pratar man om att de ska gå över i villamiljö, till exempel på solcellsanläggningar, för där kommer de fortfarande vara brukbara. Då kommer man gå över med de uppladdningsbara batterierna, så kanske man kopplar på dem för att förlänga och även miljömässigt då få en bättre användelse av de här batterierna som har kostat fruktansvärt mycket koldioxid för att tillverkas. Då sätter man in dem i villor istället, kanske till exempel solcellsanläggningar, för att då laddar man upp batterierna. Och så laddar man upp dem, och så när de är, så innan så blir de fulladdade, och till slut då kanske man säljer energin om man kommer till det stadiet. Men annars laddar man ju upp batterierna och så tar man ut elen sen när man väl kommer hem efter jobbet. Så skapar man en bättre, på det sättet, en anläggning som är nollförbrukande på elnätet. Och det är inte 100% att
det till 100% kommer bli så. Men jag har sett det på flera ställen att det finns alltså en god möjlighet att det faktiskt kommer bli så i verkligheten, att man kommer ta bilbatterier och putta in i villaanläggningar sen och på det sättet då kunna ladda upp saker och ting. Om man har till exempel vindkraft eller så att säga. Så att det är en jätterelevant fråga, Lars, angående solpaneler. Och det är en jättehet diskussion hela den vägen. Kan man då göra en solcellsanläggning på villan som är 9 kilowatt till exempel, ganska, eller 12 kilowatt eller 9 kilowatt i solcellsanläggning, och så sen förlägger du batterier på det också. Så det gör ju då att du sparar den energi som du tillverkar på dagen och inte gör slut på dagen, så tar du den på kvällen istället. Så att ja, absolut. Det kan bli en väldigt intressant lösning för... Men det är också frågan där med solskatt, när du väl pratar om det, alltså det, då ska staten ha koll på hur mycket du tillverkar i din egen anläggning. Så det kommer inte bli solskatt på det sättet, kan jag tänka mig, utan frågan är vad som kommer hända med energitillverkningen på sikt då. Ja, frågan är om inte elnätpriserna går upp då istället. Så att man tar in det där. Jag har svårt att se att man skulle... Ja. Eller så höjer man skatten i någon annan del av ekvationen istället. Det är liksom... Alltså, det spelar ju ingen roll var du höjer skatten någonstans. Eller var bara skatteintäkterna kommer in på ett säkert ställe. Och det säkraste stället är ju att lägga det på lönen. Då vet man ju att det är de pengarna kommer in. Och det vi gjorde till exempel med SVT och det är att vi lade på skatten istället för att folk inte ville betala. Så att ja, det är en väldigt intressant sätt. Så att solskatten kommer inte antagligen att visa sig i form av en skatt på förbrukning, utan det kommer bli man kommer flytta den beskattningen någon annanstans, för att staten skulle kommer aldrig kunna komma in och se din produktion, så att säga. Då ska de övervakna varje anläggning. De kommer ju inte, alltså det finns ju ingen som kommer vilja betala för det, så att säga. Men ja, så är det i alla fall. Ska vi gå över på, om inte vi har någon mer god fråga på energifronten, så att säga, så hoppar jag över. Jag väntar lite så att se om ni har någon mer som ni känner att ni vill diskutera. För då gör jag mer än gärna det med. Såklart. Så hade jag på desktop sound också. Det var ju lite gött. Det var lite musik bakgrunden också, förutom min goa soundtrack. Vi kan hoppa över lite så ser vi om det kommer in någon god fråga på det. Ska vi se här nu då. Ska vi ta ner den. Det första, senaste uppdateringen där. Det är först efter 14 dagar som anställda kan bli sjukskrivna med sjukpenning. Det vet vi om. För att få en bild över de sjukfallen som är kortare än så kan man studera den totala sjukfrånvaron. I näringslivet har sjukfrånvaron visat stora variationer över tid. Ja, det är ju... Om vi ska se, alltså... Uppgifterna ovan avser arbetare och tjänstemän i privat sektor. Underlaget utgör Svenskt Näringsliv tidsanvändningsstatistik vid omfattande urval av cirka 500 arbetsplatser, 50 företag och 70 000 arbetstagare. Jag vet inte om ni har varit med om de här diskussionerna tidigare. Så är det ju så att, alltså det enda jag har hört när jag har samtalat om med människor, det är att sjukfrånvaron ökar hela tiden och stressrelaterade sjukfrånvaro och sånt här. Nu vet jag inte exakt till 100% hur man ska tolka att det här är inte hela Sverige och det är 70 000 arbetstagare, det är mycket mer arbetstagare i Sverige och hur relevant är den och det ena och det andra. När man gör partiundersökningar, då är det 1000 människor, så det här är 70 000 arbetstagare, så vi får ändå ta den här ganska, som en ganska stor relevant undersökning. Så 1988 12,6%. Sjukvården är precis, så ska vi se exakt. Som andel av ordinarie arbetstagare har sjukfrånvaron uppvisat stora variationer över tid. Mellan 1900 sjönk sjukfrånvaron från 9,6 till 3,8% i näringslivet. Därför ökade kraftigt till 2003 var det någon år minskade.
Ska vi säga, okej, okay, då är det här, om vi ska se procenterna, det är den totala den som andel av ordinarie arbetstid. Så att 1988 så var arbetstagarna sjuka 12,6% av sin arbetstid. Det är en bra saftig frånvaro, får jag säga, i dagens mätt. Tänk om du hade haft en anställd som var borta 12,6% av arbetstiden. Kan jag säga att det hade varit svårt att få ihop den verksamheten, skulle jag kunna säga 10%, 9,6%, 10% totalt sett. Det betyder att för varje tionde dag så det var en sjuk från varje per två veckor. Men sen, jag vet inte om man jobbade med då eller jag inte, nu kollar vi ju bara de här siffrorna så jag ska inte säga det. Men då ser man ju, precis som de säger, att de sjunker ju från 90, jag vet inte om jag ska zooma in den en gång till kanske. Eller så här kanske, om det kanske blir bra så. Vi gör så här så länge, så tar vi bort den så ser vi lite bättre. Hoppar vi på ena sidan där. Då hoppar vi, så ser vi från 1988-89 så ser vi att det sjunker ganska drastiskt på arbetare. Till 91-88 så har det gått ner med 2%, och sen har vi en jättefin siffra här, tyckte man då, på 96 på 5,6, och vi hade 3,9% totalt sett, 1,9 på tjänstemännen. Och sen hade vi en jättestor ökning till 2003, precis som vi läste precis där nere. Och sen har det gått ner, och så nu 2018 så ligger vi på 5,5%. Jag vet inte, på arbetare så hade vi 5,2, precis som lägsta vi någonsin har uppmätt då på, eller mellan 88 och 2018, så vet jag inte hur det var tidigare. Men det känns ju, de här siffrorna var ju enorma, så att medan tjänstemännen då ligger på 1,7 till 2%. Det betyder att vi har gått ner från 2016 till 2017 till 2018 av sjukfrånvaro på tjänstemannanivå. Så det vet jag inte riktigt, de här diskussionerna som man säger att hela tiden stressen i samhället blir bara mer och mer och man känner sig mer och mer stressad. Nu vet ju inte jag om siffrorna 2019 har vänt upp, men det betyder ju uppenbarligen att de privata aktörerna i dagens läge är mycket bättre på att hantera sjukfrånvaron. Det är så jag skulle tolka att de privata tjänster eller privata företagarna är väldigt, väldigt mycket bättre på att hantera sin personal och arbetsmiljöfrågor och sådana saker. Och det är ju väldigt positivt att vi kommer att ha sjukfrånvaro. Det kommer vi aldrig kunna komma ifrån någonsin. Men desto lägre sjukfrånvaro vi har, desto bättre mår ju folk på arbetsplatsen och desto mer säkrare det blir företagarna som har anställda. Så att jag menar, det är klart man aldrig ska vara nöjd förrän den totala siffran är nere på liksom 0%, men det kommer vi aldrig uppnå. Det är ju samma som dödstal i trafiken, brukar man alltid säga att man vill ha noll resultat, men det brukar ju aldrig vara så att det går att lösa i verkligheten ändå. Men jag vet inte vad ni själva tycker. Jag tycker att det ser ganska positivt ut på de här 70 000 arbetstagarna, att vi har siffror som är nedåtgående. Vi har inga jättehöga procent. Och därav så tycker jag ju att på något sätt att vi kanske har hittat en bättre balans. Eller rättare sagt att företagen har blivit jäkligt grymma på det mesta. Och när det kommer till de här företagen så får jag ju säga att det verkar ju ändå som att svenskt privatägda företag är jäkligt duktiga alltså på det liksom. Nu vet inte jag hur totalt sett det ser ut med kommunal verksamhet och sånt här, men nu snackar vi ju privata aktörer, och privata aktörer märker mycket väl och koll på vad de håller på med och inte håller på med. Nu ska vi faktiskt gå över på någonting som är väldigt, väldigt väldigt, väldigt rolig siffra faktiskt. Och nu ska vi göra så här, att vi gör så här. Gött, gött. Vi ska göra så här som ni ser här nu. Det här är alltså det här gäller data för nystartade företag från 2014 som var fortfarande verksamma 2016. Det är alltså hur många företag har överlevt de här 2014
2014, 2015 och 2016. Det står, man får inte lura sig, utan det är 3 år då. Av de som startade 2014 då, så är det i Litauen så är det 46,9% av företagen. Över 50% av företagen är inte verksamma idag. Portugal, samma. Danmark, nu vet jag inte, de har en liten stjärna runt sig, så att jag vet inte riktigt vad data gäller nystartade företag från 2014 som fortfarande är verksamma. Okej. Okej, då har jag svårt. Men i alla fall, då vet jag inte vad de som inte är märkta betyder. Men i alla fall, vi kan gå vidare, så ser vi att alltså Danmark lite över 40% som har försvunnit, i Island 40% som har försvunnit, Tyskland ungefär samma. Över 40, så går vi över på 35. 40, ja, här går vi över på 35%. EU-snittet ligger på ja, nästan 70% av företagen, 7 av 10 överlever. Och i Sverige så har vi whopping 86,3%. Så att företagare i Sverige idag är bättre än genomsnittet. Att vi företagare som bedriver verksamheter i Sverige idag i Sverige är, vi är bättre på att forma affärsidéer. Vi är bättre på att förstå marknaden. Vi är bättre på att ta hand om kunder. Vi är bättre på att ta hand om ekonomin. Vi är bättre att se helheten i våra verksamheter. För de människorna som har startat företag sent då. Det är så jag tolkar siffrorna. Att vi i Sverige är alltså, vi är bättre generellt sett på att bedriva verksamheter. Sen betyder det absolut inte det att vi är perfekt grymma så här. Men det betyder ändå att om vi jämför, för vi måste ju ändå jämföra med andra också. Och därför betyder det att företagare i Sverige som har startat verksamheter 2014 och 3 år framåt, som fortfarande är verksamma, betyder ju att de vet ju vad de håller på med i en större grad än vad de andra verksamheterna håller på med. Och det är ju egentligen ett jättestort plus till de människorna som har startat företag. Att vi är helt enkelt bättre än de andra. Vi är helt enkelt mycket bättre än de andra länderna på att driva verksamhet. Och det jag menar, det är ju grymt bra, så att säga. Nu ska vi hoppa över till någonting som kommer att vara väldigt, väldigt roligt. Som så här. Jag gick ut med ett inlägg tidigare på min Mor Johan-kanal, om ni såg det, med min otroliga frustration och irritation över att vi ger bort våra egna skattemedel. Det som vi och du och alla andra tjänar in på inkomstskatter, arbetsgivaravgifter, allting som vi tjänar in i Sverige. Att vi ger bort dem till människor som inte ens befinner sig i landet. Så att vi välkomnar folk, kom in hit och lev på bidrag. Och vad var det på kinesiska, ryska, arabiska och engelska? Liksom hela världen kommer in liksom. Kom in i det Sverige bara, så betalar vi er, så får ni minst så här mycket pengar. Och jag menar, det var ju en fråga som väckte enorma känslor hos mig. Jag blev så otroligt besviken och trött när jag hörde det. Och då tänker man det där med skattepengar och det som vi alla tjötar om. Och man tjötar om att man vill ha skattepengar och vi vill utveckla det och man vill utveckla det. Så liksom, så går man in på text-tv idag liksom, så läser man det. Säpo, skattepengar till extremism. Vi ser att skattepengar går till verksamheter som stödjer våldsbejakande extremism. Personer som förekommer i vårt arbete är aktiva i stiftelser och bolag som får pengar av kommuner och myndigheter, säger Johan Olsson, operativchef på Säpo, till TT. Det rör sig enligt Säpo om ett relativt stort antal organisationer med kopplingar till våldsbejakande extremism, måttar offentliga medel. Pengarna kan på sikt bidra till radikaliserande och ytterligare växande extrema extremistmiljöer i Sverige. Det känns skönt att veta att de skattepengarna vi tjänar in till landet, de används på ett bra sätt. Jag vet inte ens hur man ska säga det. Det finns bara faktiskt en sak. Det är att införa tjänstemannansvaret igen. Våra skattepengar, det är pinsamt faktiskt hur vi kan använda skattepengar på medel till sådana här saker. Det är för mig helt. Men i alla fall, nog om att använda skattepengar till fel saker, för det är vi ju duktiga på i det här landet. Men vi kollar lite på konkursen. Nu har vi inte fått den nyaste. Vi vet att i oktober så är det mer konkurser i just oktober. För nu, om vi bara mäter oktober, så vill man gå tillbaka 20 år för att mäta upp
så många konkurser i oktober månad. 665 tror jag att det var. Så det ligger ju här uppe någonstans i de här. Jag tror att företagare ställer krav, fler krav men mer morötter för att stabilisera sjukdagar. Det tror jag med. Absolut. Tror jag att företagare är mycket, mycket bättre, precis som du säger, på att kommunicera. Tror jag att egentligen det är ordet jag är ute efter. Alltså, som företagare idag så har man blivit mycket, mycket bättre på att kommunicera med sina kollegor, anställda, vad du nu kallar det du vill. Att man pratar mer med dem, man berättar, och allmänkunskapen om att vara företagare är större i samhället, så man förstår en företagare mer idag än vad man gjorde förr. Förr var det så här vi mot dem-syndromet. Medan man idag förstår lite att pengarna måste in till bolaget för att jag ska få en lön. Så jag tror att också att själva förståelsen för att ligga hemma med lite snuva gör man inte liksom, för att det kostar mer än vad det smakar, både för dig själv och om du ska behålla arbetet i det långa loppet. Så är det. Men i alla fall, det som vi ska avsluta, som vi alltid gör med det underbara, det är att kolla till konkurserna. Och i dagens läge så skulle jag säga att det är inte as mycket konkurser ändå, får jag ändå säga, i november månad, om vi ska titta till statistiken lite. Det förekommer ju ganska mycket konkurser hela tiden, och det har man ju blivit ganska van vid att det är mycket konkurser i företagssverige. Mycket, här ska vi se något här, ska vi kolla lite Elmantra, okej, det vet man ju inte riktigt vad de håller på med, något måleriföretag, en restaurangverksamhet, frisör, låsmed, hantverksföretag, Trosa bygg, hantverksföretag, kaféverksamhet, restaurang kan man kalla dem i den där, hantverksföretag, bygg och fastighet, så nu vet man ju inte riktigt, det kan vi ju också kalla till. Ska vi se vad vi mer har för några byggföretag. Lackhus, det är också hantverksföretag. Hantverksföretag. Contracting, det lär ju också vara hantverksföretag. Broderna, restaurangverksamhet, byggverksamhet. Byggverksamhet. Rengöring, ja. Kan ju vara städföretag då, kanske. Det är ändå relativt, som alltid, så är det relativt mycket i byggsektorn. Alltså. Det är nästan alltid mycket företag, alltså konkurser i byggsektorn. På gott och ont, kan man säga. Vissa företag ska ju inte bedrivas, men vissa företag har ju tyvärr haft lite otur. Det som vi tittar på nu, eller det som jag tittar i sändningarna, det är att man kollar oftast in den månaden, eftersom Tillväxtanalys, de släpper ju deras rapport 15 varje månad. Så nästa sändning så kommer vi gå igenom och prata om Tillväxtanalys nya, så att säga. Men innan dess så tittar vi upp lite på alla bolagslistor, som jag brukar göra. Kolla, där har vi ett byggföretag till. Sen kan man ju alltid gå in och titta till själva bolaget och se lite vad de omsatte. För här är ju något enmansföretag. Det här kanske är någon människa som har blivit sjuk eller någonting kanske. Man vet ju inte, det finns ju många saker som gör att ett företag går på konkurs. Det behöver inte vara så att företagen i sig har gjort något fel. Det kan ju vara att han har blivit dålig. Och vi vet i Sverige, om du blir sjuk och är ensamföretagare för att du ska få försäkringskassapengar, så måste du ju lägga ner företaget. Och det, på det sättet så är du, kan det gå så illa om du blir sjuk. Om du blir riktigt, riktigt dålig. Men det är ändå, 11.05 var ingen bra dag för i Sverige, kan jag säga. Det var väldigt mycket konkurser. För att om man räknar 500 konkurser. 500 konkurser, och konkurserna inträffar ju, om vi kollar den femte, det är ju alltså på vardagar man räknar konkurser. Så att
det blir ju, alltså, du har ju lite med månaden att göra också. Du betalar gärna skatt till rätt ändamål, helt rätt. Det ska man göra, rätt ändamål är det. 5, 10, 15, 20. Precis, vi kör 20 dagar som vanligt. Och 20 dagar genom